Gunnar Rust från Outokumpu och jag sysslar till vardags med miljöfrågor och restprodukthantering. Och restprodukter har ni ju redan hört och nu ska vi prata om mer allmänna miljöfrågor. Vi driver ett projekt nu tillsammans med Jankontoret och ett konsultföretag som heter Enekärn Natur om att utnyttja och beskriva och se värdet av ekosystemtjänster inom vår bransch. Ekosystemtjänster är ju ett väldigt modernt begrepp som har kommit in, som alla pratar om och få vet vad det är. För oss, att vi gick in i det här, så passade det väldigt bra ihop med den nya ISO 14000-standarden som kommer ut, som vi ska certifiera oss mot snart. Så vi behövde ändå, i den ställs det krav på att man ska göra en omvärldsanalys, man ska ha livscykeltänkande och man ska se lite bredare. Tidigare så har vi varit, kanske mer när vi tittar på vår miljöpåverkan, tittat som på den översta bilden. Det kommer in någonting, vi har ett verk med sin miljöpåverkan och så kommer ut någonting. Nu försöker vi titta lite bredare, både ur vårt miljöledningsperspektiv och kika på vilka ekosystemtjänster kommer in här. Vilka finns det och hur påverkar de oss? Så att meningen med det här projektet är att vi ska tillsammans då göra en karta som andra kan använda om man vill beskriva sina ekosystemtjänster. Hur ska man gå tillväga? Var kan man hitta dem? Vilken nytta har det att beskriva dem? Och så vidare. Så att det är nyttan för projektet. Nyttan för oss inom Outokumpu och Avesta är att vi får det här. Vi var ändå tvungna att göra det i samband med vår uppdatering av vårt miljöledningssystem. Har inte du fått nästa bild? Vad synd. För det var ju den bästa. Då får jag försöka ljuga ändå då. Jo, men ekosystemtjänster delas upp. Och vad är begreppet ekosystemtjänster? Jo, det är ju det som naturen gör åt oss i princip gratis. Och då delas de upp i försörjande, stödjande och kulturella. Och så en fjärde kategori. Så är många av de här ekosystemtjänsterna, fotosyntesen till exempel, den är vi alla ganska beroende av, annars skulle vi inte kunna andas. Men det är inte något direkt kopplat till vår verksamhet. Inte heller att trä växer och blir en skog. Det berör inte kanske vår verksamhet direkt. Däremot, när vi levererar plåt ifrån Avesta så lägger vi den på en trälucka, en pall. Och det skulle vi inte kunna göra om vi inte hade Hedins trä i närheten. Vi använder oss också naturligtvis av vatten. Vatten som rinner förbi Dalälven. Som rinner förbi därför att ekosystemtjänsten, att vattnets kretslopp ger oss den tjänsten. Sen finns det ett antal olika värden i, som man kallar, summerar som kulturella ekosystemtjänster, som är lite mer indirekta. Till exempel så äger vi Avesta lite skog. Och det går delvis på någonting som heter Älvpromenaden i Avesta. Där hjälper vi till med erosionsskydd som är ganska branta älvbrinkar. Och vi bidrar till biologiska mångfalden i den skogen eftersom den är FSC-märkt och vi inte avverkar den mer än på väldigt styrda sätt. Dessutom är den väldigt populär promenadstråk. Sen har vi andra kulturella värden och ekosystemtjänster. Vi har vår befintliga Norra Verken med fina hyttan som nu är konstutställningslokal, som är byggd av fin slagsten. Och sen har vi mitt favoritexempel, ekosystemtjänsten rening av vatten. Avesta brukar vara med i sådana här tävlingar. Vem har det godaste dricksvattnet?
Och där drar vi fördel av åsarna, Badelundaåsen som filtrerar vattnet väldigt bra, flera tusentals år. Så har vattnet tagit på sig och blir rent, så därför kan vi ha ett gott dricksvatten. Det där hotar vi sig nu när vi gräver ur de här åsarna. Det som var en ås blir en grop istället. Om vi nu istället kan använda slagg till att göra asfalt, vi kan göra betong, så räddar vi kvar en del av de här åsarna och vår möjlighet att fortfarande njuta av ekosystemtjänsten rening av vatten. Så att där knyter vi ihop rätt så bra. Så vi börjar förstå vad ekosystemtjänster är, varför det kommer in i vår verksamhet, hur vi kan ha nytta av att beskriva dem och hur det hänger ihop med vårt uppdaterade ledningssystem. Så därför hoppas jag att ni alla kommer att kunna ta nytta av den beskrivningen som görs i det här projektet då. Ja, det var det. Tack Gunnar för det. Intressant att se den här utvecklingen, hur man ser på de här sakerna med nya ögon kontinuerligt. Är det någon som har någon specifik fråga till Gunnar? Vilka andra företag i branschen är med i det här, eller är det bara ni som... skulle vara med. De fick resursproblem. Så att det är vi och Jankontoret och den här konsultfirman som gör jobbet. Sen så hoppas vi, vi har en referensgrupp med där alla slaggproducenter är med. Mer eller mindre alla. Intressant. Ser verkligen fram emot resultatet. Snart kommer du också förstå, Björn. Tack.